بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kära bröder, kära systrar, kära alla muslimer i hela världen och även i Sverige. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taqabbal Allah minna och minkum salih al-a'mal. Eid Mubarak. Jag hoppas att alla ni som firar Eid andra dagen. Jag hoppas ni som har firat igår första dagen under nuvarande situationen med covid-19. Jag hoppas att ni ändå har haft en bra Eid. Bismillah ta'ala. Jag kommer berätta lite hur det var och hur det är nu. Anledningen som ni vet, i år har det varit väldigt speciellt för oss muslimer i hela världen, inte bara i Sverige men i hela världen, just att man har fastat Ramadan på ett speciellt sätt och många människor har liksom stannat i sina hem. Inte kanske i Sverige, inte så mycket, men i de flesta andra länder har varit ganska mycket speciellt tid. Även när det gäller alla våra moskéer har varit stängda. Vi har inte gjort tarawih eller bönen som vi brukar göra efter när vi har brutit fastan. Som ni vet, islam är ett sätt att leva och ett sätt att samlas i olika sammanhang när det gäller när vi firar både våra fastan och även efter Eid då, de här två Eid som vi har efter Ramadan och under Hajj-tiden. Men innan det så vill jag verkligen gratulera allihopa oavsett vad det har varit för situationer. Just att man inte har kunnat träffa släktingar och inte samlas. En del har gjort det i alla fall oavsett, eftersom de var försiktiga, men ändå de har träffats i små grupper. Speciellt vissa människor som äldre människor som inte kan fira ensamma. Jag vet inte om den fortfarande funkar eller om det är bara jag som pratar, eftersom nätet har blivit problem fortfarande. Verkar så. Men jag ska berätta lite. För det första hur brukar vi fira Eid normalt när det var dåtiden för länge sedan. Jag håller på att försöka titta så att jag kan se er om det funkar nätet, men det funkar ingenting. För länge sedan, så jag ska berätta lite bara, för länge sedan, för 35 år sedan kan man säga, när jag kom till Sverige. Jag har berättat det här innan också. Jag var ung, jag var inte gift, jag hade inga barn. Men så småningom så blev det så att jag gifte mig, skaffade barn. Men under min gymnasietiden när jag gick så hade jag redan ett barn. När jag gick ut i gymnasiet så jag hade ett år barn med mig som under studenten som var med mig också. Och jag vill börja med det just som förälder. När man kom till Sverige, man hade ingen aning hur ska man vara som förälder, eftersom det här ansvaret så tog man det genom det man hade blivit själv uppvuxen. Som vi, inte bara vi, jag kommer från Etiopien, men många andra föräldrar också, oavsett vilket land de kommer ifrån. Man tar den seder man har haft med sig när man kom till Sverige, och då uppfostrar man sina barn utifrån det man tror själv, utifrån vad man har för värderingar, utifrån den bakgrunden man har haft, av vilken anledning man har landat i Sverige, på grund av vad man har, om det är krig, om det är på grund av religiösa problem, om det är andra saker. Så det är klart att man formas av den situationen man har haft i sitt liv, och det är inga konstigheter. Men när man kommer till ett nytt land, man vet inte hur det funkar, systemet, hur människor tänker. Det tar tid innan man integrerar sig och känner sig att man är en del av samhället. Och för mig, som jag i alla fall trodde att det var lättare för mig som förälder, eftersom jag var ung när jag kom. Jag kunde ganska bra det svenska samhället. Så jag tänkte mina barn, det kommer bli enklare för dem
eftersom jag kan vägleda dem på bästa sättet så att de kan leva i Sverige på ett harmoniskt sätt och på ett sätt att de känner sig att de accepterar sig själva. De är födda här, men att de ska känna sig också med den bakgrunden som de har, att de ska vara stolta över, att de ska inte känna att de är en del av Sverige också, att de är svenskar, nya svenskar. Eftersom huvudsaken det är viktigt i och med det land man lever i och född i, självklart det är den som tar mer att man blir formad av det. Ni får ursäkta mig bara, jag ska kolla om den har kommit nu också. Ser ni mig? Eller jag vet inte om jag bara sitter själv som pratar här. Hoppas att det funkar. Det ser ut som att det är live, men jag ska se om ni skriver. Kan någon berätta för mig om ni hör? Hör ni mig? Ska se, kanske finns också de flesta kanske تقرينيا تولندت سمعنا لهم يسمع له سكن قرون يسمع عند حراله لأنه تي نتورك أبين له. Jag pratar, ja nu funkar den tror jag. Okej. Okej. Det verkar funka. Så när vi som unga föräldrar här i Sverige, jag även mina andra vänner som fick barn senare, bismillah, som fick barn senare, kunde vi åtminstone, eller vi upplevde att vi kommer fixa det här galant, just att vara föräldrar och att våra barn kommer vi forma dem. Det är klart för någonting som de ska leva i, men just också utifrån det vi själva har gått igenom lärt oss från det samhälle vi kom ifrån. Och det är klart, när det under tiden, och det gjorde vi när vi hade i början i alla fall, när vi var unga föräldrar, vi släktingar, man träffades innan det blev större med familjerna, att alla gick varsitt håll liksom. Men i början vi hade verkligen vi brukade samla. Nu också finns folk som samlar sig, men i början det var väldigt viktigt eftersom vi är nya, vi kan inte det svenska samhället, och det var väldigt viktigt för oss att vi håller oss med varandra, våra barn, släktingar, vi firade tillsammans med olika kusiner, och vi brukar i alla fall jag var en av dem som var engagerad eftersom jag jobbade med barn. Jag är förskollärare och jag jobbar med barn och jag kan det här om barn. Och då skulle de ha roligt, tyckte jag alltid. Även när vi samlas, det ska inte ha bara äta och dricka och sen utan aktivitet. Utan vi försökte göra aktivitet så att barnen skulle ha roligt tillsammans. Vi köpte present, alla föräldrar köpte present. Och då kunde de öppna tillsammans. Det var verkligen roliga tider. Eftersom man brukar säga i Sverige, små barn, små problem, stora barn, stora problem. Man fattade inte då vad det betyder det här liksom, innan man har hamnat i de situationerna. Och vi är många föräldrar i Sverige, i alla fall vi brukar sitta och prata om våra barn och vad de har kommit, vad de har vad ska man säga, hur långt de har kommit i livet, vad de gör, våra problem med dem, våra frustrationer och olika saker man diskuterar. Och jag kan berätta om mig själv, om min situation och de närmaste som jag känner till, eftersom jag vill verkligen just i år som har varit ett speciellt år för alla, just med Ramadan, med fastan, att man inte har träffat, att man inte har, vad ska man säga, firat tillsammans. Alla har kanske träffats genom olika sociala medier, genom olika videoprogram, olika program som man träffar ju, eftersom man har varit rädd att det ska smittas, speciellt de äldre och så vidare, som ni känner, som ni har följt hela situationen. Och just alltid för oss det var viktigt just under Ramadan att man gjorde
Tarawih-böner heter det. Tarawih efter man har brutit fastan. Man ska be sista bönen. Och sen tillsammans man brukar göra. Det är då vi känner att det är Ramadan. Under de här olika samlingar. Annars hela samhället firar inte Ramadan. Firar inte Eid. Så man känner inte på samma sätt som man gjorde i sina länder. I alla fall. Vi gjorde så gott vi kunde. Vi föräldrar. Det jag vill prata om är liksom just Eid. Hur det var då och nu. Men samtidigt. Vi föräldrar. Som vi alltid. Alla föräldrar i hela världen. Och speciellt mammor som jag har tänkt prata om. När man skaffar barn. Enligt islam så är det ansvar från båda håll. När barnen är små, då är det föräldrarna som är ansvariga. Allah har gett de här barnen ansvar under föräldrarnas händer. Och de ska ta hand om dem på bästa sättet. Som Koranen berättar och profet Muhammed sallallahu alaihi wasallam gjorde. Och det berättas om allting från dag ett. Angående vad man ska ge dem för namn. Om det skulle hända att barnet har problem. I alla sammanhang profet sallallahu alaihi wasallam har sagt kullukum ra'in och kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Alla är ansvariga för den ansvar man får. De som är ansvariga för landet till exempel, de är ansvariga. Pappan, han är ansvarig för sin familj. Mamman är ansvarig för sina barn, för sin familj och så vidare. Alla har ansvar. Och just det ansvaret kommer Allah subhanahu wa ta'ala fråga oss på domardagen. Om vi har gjort det på bästa sättet eller om vi har misslyckats med det. Om vi har gjort det dåligt, det ansvaret. Till exempel man kan vara förälder och behandla sina barn illa. Och då får man inte göra det enligt islam. Enligt lagen heller. Och det, vilket många föräldrar de här nyanlända till exempel, eftersom de vet inte att lagen förbjuder till exempel att aga barn eller att behandla barn illa. Och sen när de kommer från det samhället att det var okej till exempel att aga barn eller att man behandlar barnen på annorlunda sätt än att man gör i Sverige. Då blir det krock eftersom det funkar inte med den svenska lagen. Att behandla barnen så. Och även enligt islam också. Man får inte behandla barn illa så länge de är små. Inte även när de blir stora. Men jag menar man ska behandla dem på ett sätt som passar deras ålder. Till exempel ett barn som är 5 år behöver vi behandla enligt det ålder. När de blir 10, när de blir 15, när de blir 20. Det är olika sätt. Precis som när de går i skolan. De får olika uppgifter. Från 1 till 2 till och så vidare. Det är samma sak med pedagogik också. Det är samma sak. Och när det gäller mina barn. Eftersom jag jobbade med barn. Jag bestämde mig. Jag skulle ha annorlunda uppfostran än vad jag har fått det. Av mina föräldrar. Av mina släktingar. Av mina närmaste. Eftersom jag tyckte inte att det var rätt sätt. Många saker. Och det är naturligt. Mina barn tycker inte heller vissa saker att det jag gjorde var rätt. Och fortfarande också. Men det här det blir så eftersom man har olika situationer, olika förutsättningar, olika sätt att tänka, olika generationer. Det är ingen konstigt. Men det som jag känner att vi saknar i Sverige. Skillnaden mellan det som är i islam eller i andra religioner, också i andra kulturer. Att det är viktigt att man respekterar sina föräldrar. Vi har i Sverige att vi ska bry oss om barnen, om deras rättigheter, att vi ska ta hand om dem. Och det är inget fel med det, det är jättebra. Men det finns ingenstans, vad jag vet i alla fall, det kanske finns. Men vad jag vet, jag har aldrig hört att vi ska ta hand om våra föräldrar. Det enda vi har hört nu under den här smittiden. Som jag har hört att vi ska vara rädda om våra äldre. Att vi ska inte smitta dem. Det är första gången jag hör för mig som har varit officiellt eller i samhället man har pratat om det. Man pratar oftast med debatter, politiska debatter om äldre, om ekonomin och så vidare. Men det finns inte i våra, varken i medier, i skolor, ingenstans där man kan hitta att vi föräldrar har rätt. Vad är våra rättigheter då? Vi har gjort vårt bästa med våra barn.
Vi är inte krävande av barnen att de ska göra stora saker. Men det finns vissa skyldigheter som barn, oavsett om de är mindre eller om de är äldre, om de blir gamla, mot sina föräldrar. I Sverige så känner jag att jag saknade. När jag kom till Sverige, jag var ung själv. Och sen när jag gifte mig och skaffade barn, jag hade ingen aning hur det skulle bli med mina barn. I alla fall med det första barnet jag hade då. Jag gick till Tensta gymnasium. Jag skrev om min oro som mamma, som förälder. Hur ska det bli för mitt barn? Hur ska det bli med mina barn? Hur ska det bli deras framtid? Jag kände att just då tiden, jag var själv ung. Jag var kanske 20 år. Jag var själv ung, men jag upplevde att jag fortfarande, Sverige för mig var nytt. Jag kunde inte så mycket. Och ändå liksom, det som var viktigt för mig är att leva som enligt islam. Kultur och traditionen är kanske inte så stort problem, men just att jag vill leva enligt islam. Jag vill utöva den här religionen som jag har valt. Och jag vill verkligen framföra det också till mina barn. Jag kommer aldrig tvinga dem, men jag kommer verkligen göra mitt bästa för att de ska välja den här religionen. Subhanallah, när vi gick, eftersom första året gymnasium jag var gravid, andra året jag fick barn, så hela min graviditet och födande barn också, det var under gymnasietiden, och alla mina lärare och elever som var med mig följde den, och det var i Tensta gymnasium. Så vi hade ett projekt, de samlade olika dikter, olika historier, olika upplevelser, eftersom vi alla var invandrare på den tiden. Vi hade olika bakgrunder, olika vision, olika vad ska man säga, drömmar i livet. Vi hade olika, precis som var från alla håll. Jag kommer läsa bara om min, men den är intressant. Den heter Hjärtat av Tensta heter boken. Och det finns i Tensta biblioteket. Men jag hade boken. Jag kommer inte nämna min dotters namn, men jag ska säga det. Jag skrev min dotter och sen hennes namn. Min dotter heter hon. Och hon är nästan 9 månader. Hon kan krypa och stå, men tänderna är försenade. Hon skrattar högt och blir glad när jag kittlar henne under armarna. När jag är i skolan längtar jag hela tiden efter henne. Så fort jag öppnar dörren kommer hon krypande till mig och skrattar och gråter samtidigt. Jag håller upp henne, pussar och kramar henne hårt. Helst skulle jag vilja vara med henne hela tiden, men jag är tvungen att vara ifrån henne. Jag vill ta studenten till våren. När jag skojar och skrattar högt härmar hon mig, och visslar jag gör hon det också. När jag försöker bada henne ensam skriker hon, men båda vi tillsammans blir hon glad och skrattar. Ofta i skolan tänker jag på hennes framtid. Hur kommer det att bli för henne i det här landet? Den svenska kulturen är mycket olikt den islamiska. Och jag blir ofta orolig för henne. Jag tänker också på hur hennes språkutveckling ska bli, eftersom vi talar flera språk hemma. Sedan hon kom till världen har hon förändrat mig. Förr tjatade jag på min man om små saker. Nu är jag mer tolerant och tycker att livet är härligt. Jag har blivit mognare tack vare henne. Jag önskar att hennes namn ska få det bästa i livet. Jag vill ge henne allt hon behöver för att bli lycklig. Jag vill inte nämna det för hennes egen skull. Så här ser ut med bilden på mig och henne. Kan ni se? Så här ser det ut. Hon gillar inte kameran, så är svart och vit bild. Och den här
en författare eller en föreläsare som heter Kenneth Retsén i Sverige. Han använder den här inslaget eller den här berättelsen i sina föreläsningar. Och han berättade att han hade nytta av det, eftersom han gick och berättade hur nya anlända föräldrar i Sverige kan känna sig kring det här kring samhället, hur de känner sig, hur oroliga de är. Och det var jättebra, för att han kunde ge en inblick om hur föräldrarna kan känna sig kring vad som kommer att hända med sina barn och så vidare. Så vad jag vill berätta är att vi föräldrar kämpade för att våra barn ska ha det bra i olika sammanhang när det gäller deras framtid. Allt som de behöver. Början när de var små, när man lämnade dem, alltså för mig när vi lämnade dem i förskolan första gången, jag lovar, jag grät. För det var nytt för oss att lämna barn i förskolan. Det är ingenting som vi känner till när vi kom. I våra länder så alla var hemma och mammor är hemma. Precis som det var på Astrid Lindgrens tiden, när hon berättar i sina sagor om barnen, om Bullerby sagorna i Sverige, hur det var. Det var då man levde sida vid sida. Det var mormor, det var släktingar. Det var ingenting för oss. Det var väldigt nytt att du ska lämna ditt barn i förskolan. Och säkert det är fortfarande också så för många föräldrar första gången kan vara känsligt, eftersom jag jobbar på förskola och att det kan vara känsligt. Och många mammor verkligen blir oroliga. Det är inte för att speciellt vi, men det var ännu speciellt för oss eftersom det var nytt. Efter alla dessa år, på den tiden, jag tror de mammorna jag känner i min ålder i alla fall, alla har kämpat för att barnen ska ha det bra i skolan, barnen ska ha det hemma bra. Vi tänkte inte på oss själva först, utan vi tänkte på barnen. Men alla generationen föräldrar och barn, alltid det brukar finnas missförstånd, att man inte kommer överens i vissa saker. Det är normalt, det är inget konstigt. Men enligt islam, hur ser islam på föräldraskapet? Inte bara som ansvar, det har vi, kan vi ta en annan gång. Men vad jag tänker ta nu, det är just att barnens ansvar kring sina föräldrar. Om det är en förälder eller om det är två föräldrar, vad är det Allah subhanahu wa ta'ala säger? Hur ser islam på det här? Hur ska vi hantera våra föräldrar? Varken om de är snälla, inte snälla, om de är bra, om de är fattiga, om de är utbildade, om de är inte utbildade. Oavsett, man väljer inte sina föräldrar. Man får bara sina föräldrar. Man väljer inte sina barn. Man får bara sina barn på samma sätt. Även många föräldrar har gått igenom med sina barn när de var små, i tonåren. De har gått igenom så mycket problem. Men vi, i min generation, våra föräldrar, de var, vad ska man säga, det är en sak som vi inte går över. Vi hade ingen tanke att vi ska göra våra föräldrar ledsna, även om ibland de kan behandla oss illa. Och i Sverige det låter hemskt. Det är klart, vad ska jag respektera mina föräldrar som är inte snälla? Så tänker ungdomar, så säger ungdomar också. De kan säga massa dumma saker om sina föräldrar, men för mig det existerade inte alls en sån tanke. Jag hade mina åsikter och mina tankar kring mina föräldrar, mina syskon. Men det är inte alla gånger man säger emot eller man är uppkäftig. Speciellt mamma och pappa. Syskon kan man vara det, men just mamma och pappa, det var, vad ska man säga, där var den röda linjen. Man får inte gå över. Eftersom där, speciellt om man är troende, det hänger ihop med sin egen tro. Och Allah subhanahu wa ta'ala
har berättat för oss i olika verser och olika hadiser profeten sallallahu alaihi wasallam också har sagt. Jag kommer läsa just den här som många känner till. Allah subhanahu wa ta'ala säger i surat Isra i Koranen. Och innan dess vill jag också säga att just moderskap eller att vara mamma, det är samma i hela världen. Oavsett vad man har för religion, vad man har för bakgrund, vad man har för färg, vad man har för klassamhälle. Oftast, alltså normalt, är alla känner sig samma för sina barn, samma sympati. De vill att deras barn ska vara de bästa barnen. De ska vara de finaste barnen. Alltid, de är väldigt känsliga när det gäller sina barn. Ingen vill att de ska komma nära sina barn. Precis som djur. Till och med djur, de är väldigt rädda om sina barn också. Om de känner att någon fara kommer till dem. Samma sak också för oss vi människor. Så moder som är väldigt kort och med få bokstäver, när man hör på alla språk nästan, det är nästan samma längd och samma betydelse. Man säger på svenska mamma eller moder, på tigrinja man säger addej, man säger på amarinja innate, man säger på arabiska ummi, man säger på turkiska anne, på spanska madre, på italienska, på nästan på tyska. Jag tror de flesta språk låter på samma sätt. Och det är namn nästan samma och själva sättet att vara också det är samma. Alla är känsliga för sina barn. Och vi gör vårt bästa början från den stunden man får veta att man är gravid. Jag tror den här känslan kan inte veta innan. Barnen kan aldrig uppfatta det innan de själva får barn. Speciellt tjejer och kvinnor då. Och även killar när de blir pappor känner också likadant. De fattar inte att föräldrarna de bränner sig själva för att deras barn ska ha det bra, ska ha det bästa. Varför pratar vi inte om föräldrarna i Sverige? Eller har jag missat det kanske? Jag kanske har missat det. Det kanske finns någonstans folk pratar om det. Men jag upplever inte att vi har pratat. Även när man går utbildningen som barnskötare, som förskollärare. Man pratar bara om barn. Man pratar om föräldrar som ansvar. Men ofta som att de är skyldiga. Ungefär att man ska ha koll på dem. Att de ska inte göra barnen illa. Det är så ofta man får den tanken. Det är självklart. Det är jättebra att myndigheterna, att socialen, att ansvariga har den här principen. Men på sidan om måste man också lära våra barn och ungdomar att de ska respektera sina föräldrar. Att de ska respektera sina äldre. Eftersom när de inte respekterar sina föräldrar, de respekterar inte vuxna människor i samhället också. Och det ena leder till det andra. Och jag skiljer inte nu att alla ungdomar är likadana. Men det finns många ungdomar som är oförskämda. Som är otacksamma för det man har gjort som förälder för dem. Jag kan prata om mig själv utifrån, till och med runt omkring mig i mina släktingar tyckte att jag uppfostrade mina barn som svenskar. Dina barn kommer bli dåliga eftersom de ger dem för mycket frihet. Du uppfostrar dem som svenskar. Mina syskon till exempel, killsyskon tyckte du skulle göra det ena det andra. Nej, jag hade tänkt för mig själv att mina barn ska ha bra relation med mig. Vi ska vara så nära som möjligt. Jag ska inte tvinga dem, men jag ska försöka övertala dem även när det gäller religion. Även andra saker. Och de ska vara glada och de ska ha allt som de behöver. De ska kunna resa med olika aktiviteter som man gjorde. Som alla andra föräldrar. Det är inte unikt för mig. Det fanns andra föräldrar som gjorde också det. Men jag kan berätta om mig själv. Eftersom jag känner många föräldrar i Sverige som är väldigt besvikna. Bland annat kan vara jag över sina barn. När man har gett allt. Och just den här coronatiden. Eller den här med smittan. Covid-19. Den har avslöjat också många saker. Många relationer. Som man förväntar sig. Att den skulle hålla på ett sätt. Men det visade sig på ett annat sätt.
samhället, man uppfostrar inte bara barnen hemma. Man uppfostrar dem i förskola, i skola, med kompisar, med andra. Jag kommer ihåg mina små tjejer när de har varit vänner med svenska barn i förskolan eller i grannarna som vi hade. De kan komma och berätta för mig att kompisen sa dumma saker till sin mamma. Aha. Och jag säger till dem, vad har du tänkt säga till mig? Också likadant. Det funkar inte hos mig. Jag vill inte att du ska säga dumma saker. Jag är mamma, du är barn. Men kanske är normalt för den mamman att hon säger dumma saker till sin mamma. För mig, det var inte normalt att man säger dumma saker till sina föräldrar. Och jag sa också, jag skulle inte acceptera heller att de skulle. Men det betyder inte att jag behandlar dem illa för det. För att gränserna, vad man ger för gränsen, det har varit olika. Det har varit många föräldrar som jag känner också, som kommer från andra länder, som har varit väldigt stränga mot sina barn. Jag tyckte det var fel. Men när de blev äldre, det kanske deras resultat med deras barn blev bättre. Det vet man inte. Så länge man inte går över gränsen att man misshandlar barnet eller att man behandlar. Och alla svenska föräldrar heller, de är inte slöja som många tror att deras barn får göra som de vill. Absolut inte. Det finns många svenska föräldrar som är väldigt bestämda. Man ska välja orden. Man är inte sträng, men man ska vara bestämd. Att de ska bestämma när de ska komma, att de ska komma i tid. Att de ska, när de är 18 år, de ska klara sig själva. De ska klara med sin utbildning kanske. De ska skaffa hem. Många våra invandrare barn, nu säger invandrarbarn, de är svenska barn också. Men med ett invandrarbakgrund. De har varit hemma med sina föräldrar tills de är 30 år. Deras mammor och pappor servade dem. Gå och handlar och laga mat åt dem och gjorde massor. Vi känner många. Så eftersom de tyckte det var deras skyldighet ändå att man ska kunna serva sina barn även att de är över 30 år eller 30 år eller under 25 år. Men så var det inte för många svenska ungdomar. När jag var ny i alla fall i Sverige. Ungdomar jag träffade, de var 19, de var 18, 20. Många var redan, de hade utbildning, de hade jobb, de hade lägenhet. Så var det på den tiden. Man klarade sig ganska bra. Så tillbaka till hur vi upplever det som föräldrar i Sverige. Hur islam säger hur man ska göra det. Nu när jag läste det här med mitt första barn. Det var en oro som förälder. Hur ska det gå med deras barn? Fortfarande samma oro för många föräldrar också. Men den hjälp som många föräldrar får nu hade vi inte heller på när vi var unga föräldrar. Det var inte på samma sätt. Det var inte samma, just att det var tvåspråkiga, det var ett problem. Hur ska det gå med deras svenska språket? Vi fick hela tiden från förskolan, från samhället att det kan bli jätteproblem att dina barn pratar två språk ett hemma. Och det kan inte bli samma sak som det är bara att man bara pratar etnisk svenska språket. Men det har gått bra. Och nu senaste tiden det har blivit plus att man har många språk hemma. Många ungdomar kan 4-5 språk redan när de slutar gymnasium. Så tyvärr så många behöver inte vara bara på grund av att man är invandrare, att man inte kan om religion. De kan om religion, de kan om olika saker. Men samtidigt det saknas någonting. Det saknas det här att jag som till exempel har gett mycket frihet för mina barn, upplever jag. De kanske upplever helt annat. De kanske upplever att jag inte har gett frihet. De kanske tycker att jag är sämsta mamma. Det vet jag inte. Det är deras upplevelse. Men jag känner, jag har gjort mitt bästa med den förutsättning jag hade för att de ska må bra. Även om jag var ensamstående mamma i många år.
Jag har gjort mitt bästa för att de ska ha en bra relation med deras pappa, eftersom det ingår som barn att de ska ha respekt för sin pappa, att de ska ha bra relation. Bara för att vi är skilda betyder inte att de ska bryta kontakten. Jag var en aktiv mamma, en aktiv i det här att de ska ha bra relation med deras, även om de inte hade intresse. Jag sa nej, ni ska ha relation med er pappa, ni ska gå och hälsa på honom, ni ska göra det här, eftersom jag tyckte det var en del av min plikt att pappan också ska vara med i bilden, även om vi skilde oss. Vi har aldrig haft problem med varandra. Vi skilde oss precis som svenska paren gör. Vi pratar med varandra, vi var vänner när vi skilde oss. Vi hade aldrig problem. Vi hade aldrig problem när de var små tillsammans, även när vi skilde oss. Men det räcker inte att jag har gjort det. Eftersom om inte samhället stöttar det här, och om inte även den kunskap jag har gett genom islam också, kan hända att när de blir äldre och går till andra grupper, vi har olika grupper muslimer också, olika inriktningar, tyvärr. Islam är en inriktning, men det finns det som kallas ena salafiter, andra en annan jama'a, en andra som kallar sig vad som helst. Många olika namn som jag inte vill nämna ens. Och de tycker att de är de bästa. Det är de som kan islam, det är det som de gör. Men jag vet inte vad ungdomarna lär sig där hos dem. Tyvärr, de är väldigt hårdhänta. De har ingen rahma, barmhärtighet, som islam säger. Eftersom dina föräldrar, det är tack vare det, efter Allah subhanahu wa ta'ala, på grund av dem du har kommit till jorden. Så länge de har inte gjort dig illa, så åtminstone du ska komma ihåg vad de har gett dig. Precis som jag brukar säga, våra svenska ungdomar, när de tar ut studenten, de brukar ha flaggar, bara deras etniska länders flaggor. Vi säger etiopiska, somaliska, eritreanska, kurdiska, turkiska, alla länder. Men egentligen det svenska samhället som har gett dem barnbidrag, studiebidrag och alla bidrag som de har fått. Tack vare det så har de blivit vuxna människor. De har gått i skolan, de har gått i universitetet. Kan man inte vara tacksam genom att ha också svensk flagga? Tycker jag. Det är min åsikt. Det har jag alltid sagt. Man ska ha sida vid sida. Eftersom åtminstone man ska visa den tacksamheten för det landet man har hamnat. De känner inte ens till etniska länderna. De kanske har varit på semester. De kanske har varit... Men på grund av kanske vi föräldrar har peppat dem bara på att de ska tänka på de här våra egna länder som vi inte ens lever i där. Så det är på gott och ont. Både just att man inte har gemensamma plattform, både när det gäller uppfostran och även när det gäller att det är ensidigt bara. Att det är ensidigt. Så det är många ungdomar har hamnat också i olika problematiken på grund av inte bara det, olika saker. Så vad jag vill komma till är att vara tacksam är viktigt. Även om de är de sämsta föräldrar man tycker. Åtminstone din mamma har uppfostrat dig, tagit om dig när du var liten, när du var sjuk. Det är klart man kan säga, men det är ditt ansvar. Vem har sagt att du ska skaffa mig? Det är så brukar de säga, ungdomarna. Har jag bett dig att föda mig? Det är så de svarar. Kaxiga, uppkäftiga, inte snälla många gånger. Läxa upp oss, vi föräldrar, eftersom speciellt, tänk många föräldrar som inte kan svenska. Även när man kan svenska och pratar med dem svenska, så glömmer den här gränsen. Eftersom när jag sa till en av mina barn, jag säger till honom till exempel att du vet att birrul waliden som islam säger, eller att man ska lyda sina föräldrar, det är en del av islam, det är viktigt. Han säger till mig, det är bara för ditt bästa. Ja, det är för ditt bästa egentligen, det är inte för min bästa, för att jag har gjort mitt ansvar och lämnat dig till världen.
Men du kommer att ha ditt bästa under på domedagen när du glädjer din mamma. När du inte sårar din mamma. När du gör ditt bästa för att din mamma ska vara glad och stolt över dig. Alla ungdomar, alla våra svenska ungdomar. När vi pratar vid mammor, det är speciellt, det är den situationen i hela världen, men speciellt svenska ungdomar också är annorlunda. Allah säger i Koranen: وَقَدَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُ إِلَّا إِيَّهُ بِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. På svenska så betyder det: er herre har befallt att ni ska dyrka någon annan, er herre har befallt att ni inte ska dyrka någon annan än honom. Alltså man ska inte dyrka någon annan än Gud, än Allah subhanahu wa ta'ala. Sen Allah säger: han har anbefallt er att visa godhet mot era föräldrar. Visa godhet mot era föräldrar. Om en av dem eller båda uppnår hög ålder i din vård, var då inte otålig eller sträng mot dem. Tillrättvisa dem inte och tala alltid hövligt och vänligt till dem. Koran säger att du ska bara dyrka Allah subhanahu wa ta'ala. Imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma. En av dem, när de blir äldre, det är klart att man blir äldre. När barnen var små, man var ung. Sen om de är 20 år, 30 år, då föräldrarna är också äldre. Då man är åt det hållet, åt ålderdomen, även om man inte är jättegammal. Men det spelar ingen roll, man är äldre i alla fall. Under den tiden, vad är det föräldrarna behöver? Alhamdulillah, som man brukar säga i Sverige, man behöver inte ens ekonomisk stöd av sina barn. Man klarar sig, man jobbar, man kämpar själv. Om inte man kan jobba, så staten stödjer alla genom det hjälp man får. Inte ens behöver barnen försörja sina föräldrar. Tänk om vi skulle behöva att de skulle försörja oss. Jag hela tiden gör dua till Allah subhanahu wa ta'ala att jag hoppas att jag aldrig kommer behöva att någon av mina barn ska försörja mig. Inte någon av människor, men även barn. Eftersom man vill inte hamna i den situationen att man är behövande. Som ungefär när man ska söka till socialen. Ungefär det är så som kan känna. Eftersom när barnen var små, man gjorde det med sin glädje, med sin vilja. Man vill att de ska vara bästa. Det är inte samma sak när föräldrarna blir äldre. Då är man börda. De tycker att man är tjatig, att man är gammal, att man är gammalmodig, att man olika saker. Och då Allah subhanahu wa ta'ala säger: det här är inte bra. Det här är inte bra barnen att ni gör, eftersom Allah säger efter ni har dyrkat med Allah subhanahu wa ta'ala: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Just i den versen stod det bara wa tillsammans. Det är nästan samma nivå som med jag menar inte att man ska dyrka, för man är rädd att säga massa saker i Sverige för att man uppfattas det fel. Jag menar inte att man ska dyrka sina föräldrar. Jag menar inte att föräldrarna ska vara diktatorer heller. Jag menar det ska vara ömsesidigt respekt. Att barnen är vana just att de ska få sina rättigheter bara. Sen de har egotänkande i Sverige. De tänker bara på sig själva. Men när man är förälder, man tänker inte på sig själv, utan man tänker på dem, att de ska ha det bra hela tiden. Och den här versen fortsätter och säger: när de blir äldre, imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahum uffin. Vet ni vad det betyder? Uff, det är det minsta lilla som du kan säga. Låt mig vara, sluta, vad håller du på med? Sån här brukar vi höra. Du bara tjatar. Och de skriker när de pratar med dig, och deras ögon ska hoppa från dem nästan. Eftersom de tror att man är vänner, att man är kompisar. Sådana här saker man gör med sina kompisar, inte med sin mamma. Speciellt med sin mamma. Inte med sin pappa heller, men speciellt med sin mamma. Jag kan uppleva att jag har för mycket frihet kanske. För att när jag ser andra barn som deras föräldrar behandlar dem annorlunda, de är mycket bättre.
Nu säger jag inte att mina barn är dåliga, menar jag. Men man jämför. Vi som föräldrar jämför. Och barn gillar inte att vi jämför. Men tyvärr man gör det. Precis som ni jämför oss med andra föräldrar. Vi jämför också er med andra barn. Andra barn, när man ser att de är väldigt respektfulla med sina föräldrar. De är hjälpsamma. Oavsett var de befinner sig. Om de är ensamma, om de har gift sig, om de har barn. Oavsett. När man ger dem råd att de kanske kan ta. Jag hoppas verkligen att ni förstår vad jag menar. Och Allah subhanahu wa ta'ala säger. Och det här jag berättar, det är för muslimer. För ungdomar som kallar sig muslimer. Som har skägg, som de är i moské. Som tycker att de är bättre än många andra muslimer. Men tyvärr, de är inte det. De är inte det. Deras attityder säger inte att de är bättre muslimer än många andra. Så islam är ett sätt att leva. Det är i handling. Jag känner många mammor som har hamnat illa på grund av att de hälsar deras barn, till exempel deras döttrar, deras män som förbjuder till exempel träffa sina mammor eller barnbarnen. Det finns många historier som man kan berätta om det. Att de blir utkastade när man har velat relationen med dem som förälder. Att de skickar någon som säger att ni ska inte ringa oss. Vi vill inte ha kontakt med. En pappa berättar, han fick sms av sina barn. Vi tackar dig för den här tiden, men från och med nu, du behöver inte kontakta oss. Vi behöver inte ha kontakt med dig. Jag kan förstå. För barn som har trauma på grund av sina föräldrar. Som har behandlat dem illa. De kan jag förstå. Men barn som har fått det bästa av sina föräldrar. Och ändå otacksamma. Och så de ska kalla sig att de är troende, religiösa. Det kan jag inte fatta. Till och med i det majoritetssamhället svenskar som är inte religiösa, som har inte religion, som har andra moraler, andra princip. Det finns många ungdomar som är mycket bättre än många som kallar sig de är troende. Och de gör det ena det andra. Men när det gäller attityder, till exempel när de är män, de är inte så snälla mot sina fruar. De är inte så snälla mot sina barn. Och samtidigt, jag kan inte förstå varför man blir som man blir. Ibland att som förälder man kan känna man har gjort något fel säkert. Men det är inte bara det. Eftersom när man har uppfostrat dem, när man har lämnat dem i samhället. De träffar ju andra människor också som kommer från olika håll, olika bakgrund. Och de formas tillsammans på nytt. En del de kommer och förstör den relationen som har varit mellan barn och föräldrar. Istället för att det blir plus. Någonting har gått snett i alla fall. Jag kan inte begripa det. Men jag kan begripa att alla säger att det här är ett ansvar på barn tills de dör. Om du har föräldrar, då är ansvarig för dina föräldrar att de ska vara glada. Att du ska inte vara otrevlig mot dem. Att du ska inte haka på dem. Att du ska inte säga till dem att de kan ingenting, vet ingenting. Eftersom när du var liten, du kunde ingenting, du visste ingenting. Det är de som har lärt dig. Det är de som har gjort dig en människa. Så kom inte tillbaka till dem och behandla dem som att de är dumma. De är inte dumma. Men man är olika generationer, man har olika uppfattning. Man har olika förväntningar. Ha respekt istället. Både mina barn och andra barn pratar jag om nu. I samhället. Så många föräldrar, många nu när de är små, de vågar inte ens uppfostra sina barn för att de är rädda. Att barnen ska komma till förskola och säga min pappa gjorde mig så, min mamma gjorde mig så. Och därför de är rädda att socialen ska ta barnen. Eftersom de vet inte att de är skyldiga, de behöver inte aga dem. De behöver inte behandla dem illa. Men föräldrarna är skyldiga att ta hand om sina barn och uppfostra dem på bästa sättet. De ska lära dem hur de ska bete sig som människor. Eftersom de är en vägledare i samhället hur de ska också hantera andra människor. Det är en skyldighet. Men samtidigt, vad är barnens skyldighet? Varför har vi inte barnens skyldighet i Sverige? Varför pratar man inte om i media? Hur gör du med dina föräldrar när de är äldre? Vi har ju många föräldrar som är gamla i äldreboende. Många som blir servade genom hemtjänst. De har många barn, men de kanske kommer bara en gång om året.
en gång i månaden, en gång, inte vet jag, att de hälsar, hur mår du? De går inte ens och gör. En väninna, hon berättade för mig, äldreboende, det är en svensk familj. Alltså hon sa, alltså jag har aldrig sett i hela mitt liv en svensk familj som den här mamma tog hand om sin mamma. Hon bor på äldreboende, men den här tjejen, den här alltså kvinnan, kom varenda dag till äldreboenden, duschade sin mamma. Varenda dag, inte en enda dag hon var hemma. Hon kom och duschade henne och sätter på henne pyjamas, parfym, allt som hon behöver. Hon tar med sig sina barn också. De ligger med henne, masserar henne och sätter lugn musik. Och när hon lägger sig, de går hem. Samma sak nästa dag. Alltså till och med personalen behöver inte ens ta hand om henne varenda kväll. Den här kvinnan, hon har arbete, hon har familj, hon gör massa saker. Så min väninna berättar, alltså varje gång hon ser henne, hon får tårar. Eftersom hon undrar, hennes barn, kommer de göra till henne som den här kvinnan eller inte? Man tänker på sig själv, man kopplar det. När jag blir äldre, kommer mina barn ens komma och hälsa på mig och tänker på mig ens? Och just den här Eid, det är många föräldrar som har blivit tvingade att vara hemma för att de vill inte smitta sina barnbarn. Föräldrarna, farföräldrar, de tänker på sina barnbarn. För deras barnbarn är de bästa som de har fått i världen. De älskar sina barnbarn mer än sina barn. Så är det. Man vet inte varför, men man gör det. Men det finns många föräldrar som inte ens får träffa sina barnbarn också. Inte på grund av covid-19, inte på grund av kronan, på grund av deras sätt att tänka, deras problematik, deras, inte vet jag. Så Allah säger i Koranen, och bil walidaini ihsana, man ska behandla dem bra, man ska inte säga till dem dumma saker, man ska inte säga vad jobbiga ni är eller vad som helst, för att de blir ledsna, de blir sårade. Den fortsätter, ayan säger waqfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Subhanallah, det är så jag önskar att ni förstod det på arabiska, men när jag läser på svenska det låter väldigt konstigt, men i alla fall. Och den säger, och sänk ödmjukt, alltså ömhetens vingar. Sänk ömhetens vingar. Till vem? Över dem, över dina föräldrar. Och be Herre, be Gud, be Allah subhanahu wa ta'ala för dem. Vad är det man ska säga? När jag var liten vårdade och fostrade de mig med kärlek. De gjorde så när jag var liten. De tog hand om mig. Gud, ge dem barmhärtighet. واغفر لهما وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Gud, ge dem barmhärtighet, ge dem rahma. Det är bara dua. Det är bara dua de behöver från dig som barn. De vill bara träffa dig, de vill bara vara med dig, de vill ha bara din kärlek. De vill inte ha någonting. De vill inte ens äga dig, dina föräldrar. När en mamma ringer och vill höra om hennes barn mår bra, hon visar bara att hon älskar dem. Att hon vill ha det bästa. När de blir ledsna, hon blir ledsen. När de blir glada, hon blir glad. Så är mammor. Men man ska säga att Allah ger dem rahma som de har gjort när jag var liten. När jag var sjuk, de tog hand om mig. Om jag skulle bli sjuk, när ni var små och var sjuka, man tog er till sjukhuset. Så fort ni har fått feber, man gjorde allt för att ni ska må bra. Om det är Eid eller inte. Man hade så mycket drömmar om sina barn. Förbarma dig nu i din nåd över dem. Ge dem rahma. Ge dem kärlek. Även när de lever, även när de dör. Även min mamma dog, men jag alltid tänker på henne. Alltid jag gör dua till henne. Eftersom
Oavsett vad det har varit för situation mellan mig och henne när jag var liten, när jag var ung. Det är klart alla föräldrar och barn, de kan ha konflikter, de kan ha problematik. Men det ska inte komma över gränsen. Det ska inte gå över gränsen att en förälder, en mamma kan komma upp till att hon vill inte ens se sina barn. Att hon vill inte ens träffa sina barn. Att hon vill inte ens höra sina barn. Eftersom en mor, en mamma ger allt vad hon har för att hennes barn ska ha det bra. Men det betyder inte att hon kan avsluta ett relation eller avsluta det hon har gjort, alltid sprungit efter sina barn. Och vi som kommer från andra länder, det är så vi har lärt oss. Vi ska vara en bra mammor. Vi ska göra vårt bästa. En mamma som inte tar hand om sina barn, det är skämmigt till och med. Inte bara att alltså, de mammorna som bryr sig inte om sina barn. Jag känner barn som deras mamma lämnade dem i sitt hus och hon hade skoj och roligt ute och gjorde vad hon ville. Och till och med barnen tog hand om de grannarna till och med. Till slut hamnade hos socialen. Ändå, hennes barn var inte de sämsta barn. De blev de bästa barn. Så ibland, man fattar inte. Vad är det som gör att vissa barn, fast de har haft dålig fostringstid, dålig relation med sina föräldrar, men de blir de bästa barnen. Och andra som har varit bortskämda kan man säga. Och ändå, de är otacksamma. Man kan säga väldigt mycket om det här. Men jag ska avsluta här med den här versen. Och profet Muhammed sallallahu alaihi wasallam också, det finns många ayat och många pratar om att paradiset är under mammornas fötter, även om det är inte hadis. Men det finns andra hadiser som bekräftar att verkligen det är så. Om en mor inte accepterar ett barn på domedagen, de hamnar i helvete. Så är det. Rasul sallallahu alaihi wasallam, när det var många som skulle gå och göra jihad, de skulle gå och kriga. Profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam frågade dem: har du en mor? Har du en far? När de säger ja, då ska du gå och kämpa med dem. Då ska du gå och ta hand om dem istället. Då ska du gå och anstränga dig med dem. De behövde inte gå till kriget. Eftersom föräldrarna som är äldre, som har gjort allting, gav allting. Det är kärlek och pengar och tid. Utan att ens förvänta sig så mycket än att man vill ha bara en bra relation med sina barn. Jag vill verkligen att ni ska dela den här videon till hela Sverige. Så att även mina barn ska höra det här. Jag menar alla barn. Jag menar inte att det finns bara andra barn. Jag menar alla barn. Speciellt de som kallar sig att de är praktiserande muslimer. Jag vill att de ska tänka. Verkligen, om ni tror på Allah subhanahu wa ta'ala, så ska ni inte behandla illa era föräldrar. Ni behöver inte göra så mycket för dem. Föräldrarna förväntar inte sig heller att ni ska komma hos dem, städa för dem, tvätta kläder för dem, laga mat för dem. Många klarar sig själva. Men att ni ska vara otacksamma så att ni ens kan kasta ut dem. Till och med kan slåss med dem. Det finns barn som slåss. Så tyvärr att jag berättar just under den här tiden de här händelserna. Men jag vill verkligen att det ska komma till många ungdomar, eftersom att de ska förstå att föräldrarna, de är inte dumma, de har gjort sitt bästa. Era föräldrar har gjort med det de hade som möjligheter. Alla föräldrar. Och ni när ni föräldrar, när ni blir föräldrar, när ni är föräldrar, ni ska se hur det känns när era barn blir äldre. Ni kommer göra exakt likadant som vi gjorde när vi var föräldrar. Vi sa, gör inte det här, gör det här, gå inte till det här, bara för att vi ville att ni ska hamna det rätt. För det finns många ungdomar dog eller blev mördad inför sina föräldrar. Precis där porten, där deras portlägenheterna de bor, på grund av att de har hamnat illa.
Inte för att föräldrarna inte gjorde sitt bästa. Men vissa barn lyssnade inte heller. Vissa barn tar inte det. Så jag ber också de som är ansvariga överallt att de ska ha den pedagogin. För våra ungdomar kommer hamna illa i framtiden också. Om inte den här relationen mellan familjerna, precis nu på grund av den här virusen eller den här situationen som vi befinner oss, att alla var tvungna att sitta hemma. Ni har hört att våldet har också stigit ganska högt i alla länder på grund av att man har suttit tillsammans, för att man brukar inte göra det. Män och kvinnor och barn, för alla vi bara går som en maskin, förskola, jobba. Vi har inte haft tid för varandra. Och alla är upptagna. Även när man ringer och vill prata med sina barn, de är upptagna med sina barn. Men du är också mitt barn. Jag vill prata med dig. Jag vill kunna också få lite tid med dig. Så jag hoppas verkligen att ni ska försöka undvika i alla fall. Och jag vill också ge stöd för de mammor som många berättelser kan finnas. Vi kan sitta hur länge som helst som berättar om deras barn, hur de behandlar dem. Även när de har fått sina egna hem, när de har gift sig, när de går och hälsar på dem, massor med berättelser. Och sen det finns också positiva berättelser också. Men oftast man tar upp det som är negativt. Men det finns många bra ungdomar som stöttar sina föräldrar, som är med dem. Oavsett om de träffar en partner eller inte. Så fort du träffar en partner, det betyder inte att du ska kasta dina föräldrar. Den mamma som har gett allt för dig, så fort du träffar din partner, ska inte ge henne ryggen. Så med det så vill jag avsluta det. Tack för mig. Barakallah fikum och jazakumullah khair. Subhanallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jag hoppas att allting blir bättre och bättre i framtiden. Med alla situationer, med smittan, med våra situationer i allting. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.